uppdatering 10.30. Följande mobilstationer är nere för tillfället på grund av långvarigt strömavbrott. Vi har full bemanning och arbetar vårt för att avhjälpa störningen. 13 grader, ingen el. 12 grader. 12 grader, ingen el. Ingen ström, ingenting. Send help. Okej. Vi är ute. Jag vet inte hur det här kommer gå. Men vi hoppas på att vi överlever. Jag tar med den här och dokumenterar för att jag dör, okej? Okay? Vi håller oss nära huset, okej? Okay? Okej. Okay. Det blåser här. Jag ska kolla. Okej, det är kallt. Som ni ser så ligger det väldigt mycket träd där. Där ligger det träd, där ligger det träd, där. Okej, okay, så vi ska ta oss till kaninerna. Jag ska kolla om någon lever, troligtvis. De är i kaninhuset. Let's go! Hej! Hej, Binge! Hur är det med er då? Vill ni höra en rolig historia? I morse när mamma och pappa vaknade så gick de och kollade på kaninhuset. Eller det var pappa då. Han gick dit och så sa han bara: studsmattan är borta. Och ni vet, vi brukar ha studsmattan som tak. Och så har vi galler runt studsmattan. Så de brukar ju bo där. Så han gick dit och bara: ja, kaninerna är borta alltså. Nice. Sen gick han ut och rätade och han hittade inte dem. Det här är lite roligt. Så han gick dit där studsmattan en gång stod. Där allt var kaos. Och så ligger Vitnos under, alltså en liten låda. Hon är så jäkla rädd. Så pappa tar henne och går hit med henne. Och Benji, han var borta. Och så tittar mamma ut och pappa hade kommit in igen. Och bara: åh, kolla en ekorre. Och gissa vem som kommer efter ekorren i full fart. Benji. Han kommer i full fart efter ekorren. Det är som en film alltså. Mamma tittar ut. Åh, där kommer en ekorre. Efter ekorren kommer Benji i full fart. Och gömmer sig bland ett par stenar. Så pappa går ut, tar han och går hit med han. Så att, yeah. Okej, jag ska lämna dem i fred. Men jag tänkte att vi går ut på en liten rundtur och kollar hur det verkligen ser ut här runt omkring. För jag tror att det kan vara ganska kaos. Okej, nu står vi utanför kaninerna. Det här trädet brukar jag inte ligga här. Om ni kommer ihåg min Halloween-video. När jag börjar videon här med den där pumpan. Det här trädet var ju inte här då. Se. Den har tagit hela roten med sig. Åh, herregud. Nej men jäklar. Där brukar vi ha mycket skog. Skogen ligger ner just nu. SOS, skogen ligger ner utanför vårt hus. Hjälp. Jag tänkte att vi går dit. Det kommer blåsa så jag kommer inte kunna prata så mycket. Så let's go. Scheisse. What the fuck? Men det där huset ni såg, det är en liten koja som vi hade här när vi var små. Det är helt kvadrat här nu. Den ligger under alla träd. Holy shit alltså. Kolla. Ser ni? Den här har gått sönder. Det där är ett tjockt träd. Alltså vad är det här? Jäklar, kolla! Rötterna och allt har följt med, det är helt sjukt! Jag har aldrig varit med om sån här kraftig storm förut. Helt sjukt! Kolla! What? Holy! Jäklar! Ser ni, det bara ligger träd efter träd och... Holy shit! Jag har aldrig varit med om någon liknande storm. Och pappa sa själv... Jäklar, ser ni? Ser ni hur det rör sig? Det här trädet kommer falla när som helst alltså. Och det där trädet. Så han har aldrig varit med om något liknande. Alltså det är den värsta stormen. Värsta stormen hittills här på Åland.
Det är den värsta stormen som någonsin varit här, tror jag. Här på holmen. Det är helt sjukt. Vi har varit med om stormar där det har fallit träd. Kanske 8-9 träd har fallit här nere. Men så här har det aldrig varit. Det ligger till... Alltså, se på det här. Se det där. Det där är en skog precis nedanför vårt hus. Och allt ligger nere. Allt. Aldrig varit med om en liknande storm. Aldrig. Vi går och kollar hur det ser ut på vägen ner mot vår hamn. Holy shit! Kolla! Det här är en väg! Det här är vår väg ner till hamnen! Holy! Alla träd har nästan fallit här! Ser ni? Alla träd har nästan fallit här! Här är vägen ner till vår hamn. Hamnen är precis där. Där. Holy shit! Okej. Den här vägen går till vår mormor och morfar. Här är det också. Åh, jäklar, blåser. Holy shit. Och där borta. Jag har lite batteri på kameran. Nej. Det här trädet har varit med sedan jag var liten. Oh my god. Vad är... Här tar det stopp. What? Där, tjockt där. Kolla, hela den här. Hela marken har gjort upp. Oh my. Hörrni, bra start på 2019, eller? We start with a bang, bokstavligt talat, alltså Jesus Christ. Nå, är det fortfarande vackert, alltså? Vad sjukt! Vad sjukt! Helt sjukt! Det ligger träd på elkablarna, herregud. Nu har jag gått förbi det här stoppet. Oh my god, nu kommer vi till min mosters torr. Åh, herregud. Vad i hela helskotta. Nu är jag framme vid mosters torr. Här brukar de ha ved. Och den här delen är ett utedass. Men det ser ut som att... Holy shit, staketet till landet har gått sönder också. Åh, nej! Okej. Okay. Oh my god. Huh. Damn. På film kanske det här inga verkar som någon big deal. Men jag tror det här förklarar en hel del. Det här är då min morbrors bastu. Taket har flygit av. Tjoff! Bom! Hit har det flygit! Holy shit! Vad i hela? Det här är sjukt! Kolla! Här är taket! Där är bastun utan tak. Hit! Har taket flygit! Så som ni såg så det är kaos. Alltså det har aldrig varit sån här storm på Åland förut. Aldrig. Alltså jag frågar pappa, han har aldrig varit med om något liknande. Alltså det ligger träd som sagt överallt. Och det här är inte bara här hos oss. Det är på hela Åland. Runt om hela Åland. Din kompis till exempel. Eller hur? Ja, det var... Hon kommer inte från sitt hus. För på vägen där så ligger det träd så här. Dung. Så att nu är det så här att vi har ju ingen ström. Det är 13 grader i huset.
Det är hur många dagar kvar idag av lovet. Jag tänkte ta mobilen, men den är död. Eftersom vi inte har någon ström, vi kan knappt elda eftersom det blåser så mycket, så allt kommer ju blåsa in då. Så vi måste dra. Vi måste flytta. Vi kör då! Vi ska till min mor och morfar som bor i stan. I stan så har de el just nu. Vi ska vara där tills vi får el. Det känns som att det är krig. Är det det? Tilla, ska du också packa? Mm. Let's go. Okej, så nu är vi morsans jobb och på vägen hit det ligger, alltså det tak har flugit, det träd, alltså det är helt sjukt. I början tror jag att det inte var så seriöst, men efter att ha gått runt hemma så blir man ju fundera, och nu när man är på väg till stan och ser att det är överallt. Helt sjukt. Det är sjukaste jag har sett alltså. Här utanför, här ligger det bara lite gran, men här nere, där ser ni. Där ligger ett träd, den där stora. Där ligger ett träd. Och vägen är precis här bakom oss. Här ser ni hur trädet har gått av. Thank you.